Många chefer underskattar hur vanligt det är med psykisk ohälsa och har dessutom attityder som kan leda till diskriminering. Och det här visar en undersökning som kampanjen Järnkoll har gjort. Ja, det kan ju dessutom vara svårt för den som lider av psykisk ohälsa att våga prata öppet om det här på jobbet. Vad får man berätta om man vill vara kvar på sin arbetsplats? Hjärtligt välkommen hit, Pia Röjdeby. Du jobbar bland annat med projektet Järnkoll för att öka kunskapen om psykisk ohälsa. Men du har också en bipolär sjukdom. Ja, det har jag. Mm. Välkommen hit också, Anna Norlén, legitimerad psykolog och chef för Erika-stiftelsen. Tack. Pia, kan inte du berätta om sjukdomen, vad det är för någonting och hur den eventuellt kan påverka ett arbete? Ska jag prata länge så kan jag ju prata. Det finns ju hur mycket som helst att googla och läsa om. Men jag brukar väldigt enkelt säga att det handlar om att man svänger mer i sitt känsloliv. Mm. Man har starkare känslor av och till, för det behöver ju inte vara hela tiden. Mm. Och hur ofta kommer det här? Det är väldigt individuellt. Vissa kan ju svänga alltså hela tiden eller varje dag. Och sen den andra ytterligheten är att man kanske bara har ett eller två skov på en livstid. Mm. Så allt är personligt. Hur påverkar din sjukdom dig? Nu påverkar den inte mig så mycket. För nu har jag haft två skov på sluttampen. Och så är det så att jag inte är sjuk så lever jag ett vanligt liv, kan jag tycka. Mm. Är det vettigt att berätta för sin omgivning, tycker du, att man har en sån här sjukdom? Ja, det är det ju. Jag tycker det. Eller vi är ju Järnkoll också går ut med att man ska vara öppen och prata mer öppet om det här. Men om man tänker på en arbetsplats så är det ju... Nu tappar jag tråden. Vad sa vi? Ja, om du ska berätta det för din chef där du jobbade tidigare att du hade en bipolär sjukdom. Nej, men det beror ju på hur chefen är. Det beror på hur cheferna, vad de har för kunskap eller hur stämningen är på jobbet. Hur mycket kunskap de har och är som personer, kan jag tycka. Mm. Och det kanske inte alltid är så lätt att veta, eller hur tänker du? Nej, jag menar, men ska jag söka jobb, då kommer ju inte jag säga så här, hej, jag heter Pia och jag har den här sjukdomen. Så, om det inte finns någon anledning att jag behöver extra hjälp, eller... Ofta så är det ju bara små saker som kan göra att personen funkar på jobbet. Att man har kanske annorlunda arbetstider, flextider till exempel. Alltså, Pia, eller Anna, förlåt, du träffar ju patienter som har de här sjukdomarna. Vad är det generellt? Vilka berättelser får du? Hur blir man bemött på sin arbetsplats? När det gäller arbetsplatser, framförallt skolor som jag har kontakt med, så tror jag att de flesta tjänar på att vara öppna. Precis som du säger, så att man har mycket att vinna på det. Man kan bli bättre förstådd och det kan vara så att man behöver lite flexibilitet eller ökad tolerans en period som alla har lättare att hjälpa med om de vet vad som är bekymret. Annars finns ju risken att de tycker att man beter sig underligt bara. Mm. Men med öppen, betyder det helt öppen? Eller berättar man bara för chefer? Eller ja, alltså där tänker jag att grunden är väl att det är bra att vara öppen och berätta hur man mår och om man har några särskilda behov eller så. Men jag brukar alltid ge de ungdomar och unga människor som jag träffar rådet att också tänka sig för. Och lite det där som du också är inne på. Vad är det för ett sammanhang jag kommer att berätta i? Vad kan jag tro? Hur kommer det här att tas emot? Mm. Och där kanske man kan börja berätta för några få. Börja med en chef eller en mentor eller någon som har liksom ett ledningsansvar för en. Och se hur tar den emot det här. Och så kanske man kan tillsammans sen göra en plan för hur ska jag berätta det här vidare. Så att man inte tar det i för stort sammanhang för snabbt. För då har man så lite kontroll. Mm. Men det är ju jätteviktigt att man, som Järnkoll går ut, vi går ut, det är 350 personer som lever med olika former av diagnoser eller funktionsnedsättningar som är utbildade och går ut och berättar, så här är det för mig. Mm. Och så ser folk att, men gud, det är ju en människa som är, och massa fördelar också. Alltså det, kreativitet, det är ju inte bara att det är dåligt att ha en diagnos. Men sen hänger ju också väldigt mycket på att omgivningen, att alla vet att man pratar öppet om det här. Att det inte är något konstigt. Ja, det blir ju en ond cirkel där. Om vi inte gör det så kan vi inte öka kunskapen. Och då blir människor mer rädda än vad de skulle behöva vara. Och så vidare. Så de här 350 olika ambassadörer då, som vi
som vi heter eller kallas, är ute och informerar i media. Och det har verkligen gett effekt. Jag jobbar ju då i ett av de här kampanjlänen. Och det har verkligen gett resultat. Att vi har varit ute och pratat på myndigheter, skolor, alltså överallt. Och ute på haft kampanjer och berättat om det här. Så då har det gett resultat i såna här undersökningar. Mm. Att vad heter det, attityderna blir bättre. Ja, du har ju två broschyrer där, så gör det sig själv. Om du skulle bara ge tips då till en chef som kanske anar eller som får ett förtroende från en anställd. Vad ska man göra? Ja, först tycker jag att man ska vända sig till Hjärnkoll då, och skaffa och ladda ner eller få den här broschyren. För där står det jättemånga bra tips. Och grejen är att man att möta människan och lyssna framför allt på vad den personen säger. Visst är det en skillnad om man går till en chef relativt man pratar med alla, och det är att när man går till en chef då kan man kräva sekretess om man nu skulle vilja det, va? Ja, för det är svårt att kräva det av sina arbetskamrater eller skolkompisar, att nu berättar jag någonting i förtroende och ni får absolut inte föra det här vidare om jag inte vill det. Det kan man inte, ja, man kan önska det, men det funkar inte alltid. Men en chef eller en mentor eller så, den har faktiskt kan använda sekretess så att säga. Det är ju chefer och ledare vana vid att personalfrågor som man inte pratar öppet om. Det är ju allt från löner till exempel missbruk eller psykisk ohälsa. Och det kan ju vara bra i det där läget när man undrar hur kommer det här bli för mig att berätta och hur tas det emot. Då kan det vara bra att veta att det stannar mellan oss. Varför är det fortfarande så stor skillnad mellan hur vi ser på psykiska och somatiska sjukdomar? Ja, varför? Det finns nog många svar på det. Men jag tror att det är väl fortfarande det som vi pratar minst om. Somatiska sjukdomar, missbruk, där är vi på väg. Det är rätt känt att det är vanligt och så. Psykisk ohälsa pratar vi inte lika öppet om. Det är fortfarande skam och skuldbelagt i viss grad. Och vi har inte riktigt, det är inte allmänt känt än hur vanligt det är. Det är också en fördel, tänker jag, när man går ut och berättar, ursäkta, att många andra kan ju få det som en intäkt för att berätta om, ja, men jag känner också någon eller jag har också ett lidande. Så att det kan ju faktiskt öka tilliten till varandra. Absolut. 3 av 4 lever med psykisk ohälsa eller har någon anhörig så. Så det är jättevanligt. Mm. Så det är märkligt 2014 att vi inte pratar mer om det här. Och chefer har en viktig roll i det här. De måste ha riktlinjer. De kan ta in någon Hjärnkollsambassadör, har utbildning, man sitter och pratar om det. Hur skulle du vilja ha det till exempel om du blir sjuk? Eller hur ska vi göra på jobbet? Och mobbing och allt möjligt. Man måste prata, ta upp saker och ting. Ja, det är lite utmärkt råd. Mm. Och där finns de där om man behöver dem också. Precis, det är bara att vända sig till Hjärnkoll. Tack så mycket, Anna Norlén och Pia Röjdeby.